You can have the binding of Isaac poop. Or her. The binding of Isaac poop. Men du ser ju ut som det. Where's the Du kan också ha the Halo item from the binding of Isaac. Koden Pajsf. Ja. Hallå Joel. Neil, are you at Twitch? Oh my gosh. Hallå? I have a poop on my head. You're a shitty Twitch streamer. Jag vet inte. Okej, ska vi muta nu eller? Kör. Muta. Du är liksom går så här till Discord, sen finns det en liten mikrofon, du trycker på den. Who killed Mums? Det var i café. Jag är i O2, pappa kom från Weapons heter det. Jag gick vet du, ner för att tömma soporna, du vet, där i storage. Jo. Och sen så gick jag upp för att jag skulle se om mamma fortfarande var AFK och då var hon död. Ja, det kan vara pappa eftersom att han kom från Weapons och troligtvis kafeterian då. Jag tror att det är Joel för att han är så nedanstyst. Jag vill inte prata! Okej, jag tänker att det är Joel. Försök att säga det är pappa! Jag springer runt och yra, ja. Jo, jag märker det. Vi såg det är pappa! AFK away from keyboard. Jag var med Weapons med pappa, men han bara gick iväg. Han gick till cafeteria då. Han var vid mig precis i slutet. Okej, rösta pappa då, rösta pappa. Han var med Weapons. Rösta pappa. Jag var där! Rösta pappa. Vad var David? Alltså, det är en bra fråga. Ja, men rösta pappa bara. Ja, du var på en väg! Va? Really? Okej, det är smulsig! Vad är för en väg? Emilia, you're a bitch! Men varför tog du inte pappa? Okej, Emilia, var med mig! Emilia! Okej, vänta. Dance party! Jävlar! Pappa, vad gör du? Det är pappa! Jag tror det är Joel. Det är Joel, eller hur? Ej, Joel. Men jag lever fortfarande. Det är klart det är Joel. Ja, såklart det är Joel. Det är pappa! Ja, rösta då. Joel! Jag har inte hittat micken! Varför dödade du mig från alla? Jag visste att det var pappa! Vad är det här?
Nu kommer ju Bobo in. Yes! Yes! Ut med pappa! Ut med pappa! Vi vann! Ut med pappa! Woho! Har blivit pappa imposter 2 gånger. Jaha, jag så. Min dator ska sig själv hela tiden om sig själv. Jag tror det är bara du som är lite osmart. Nej, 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 nej! Det blir jag bara på. Jag inte! Han har gjort... Den har gjort det många gånger. Nej, vänta tillbaka, mamma! Jag förstod inte vad det hände som hände. Jag har snabbt det många gånger! Är den? Oj. Now we're going up. Mamma. Vill jag gå ner? Vänta, jag kommer ner. Laga min dator eller? Jag vill jag. Jag åker ner igen, boys. Hej då. Åker upp, jag är. Åker upp. Och nu går vi upp! Joel! Vad hände med mamma? Vad hände med Joel? Mamma har mjutat mig! Jag åker ner igen. Hej mamma! Välkommen tillbaka! Vänta, det måste vara en stor klump! Okej, vi går ner, vi går ner! Vi går ner om... Vi går ner nu, David, där! 3, 2, 1, kör! Vänta, nu! Du går ner! Nej, inte du mamma! Vi slidar! 1, 2, 3, okay. Gå upp! Upp! Snabbt! Nu är det åt fel håll ju! Vad gör du eller sådär? Vi slidar! Men nu syns ju inte jag! Det ser du, vi slidar uppåt. Nej. Vad fan vad långsamt ni går där. Varför går du inte något? Ja, vi är penna. Zoom! Det här var ju mycket roligare att spela Among Us. Sliden. Vad är Joel ens? Okej, 3, 2, 1, kör! Vänta, vi kan gå ändå längst ner här. Okej, 3, 2, 1, kör! Hans dator slår av hela tiden. Men, systemet har krig. Nu tog du ju Joels fel, pappa. Jag tror Joel köper pappas. Kan vi starta då? Ja, vi startar. Ska inte du vara med, pappa? Ja, så. Listen to me, Mr. Mums. Mr. Imposter!